Välkomna tillbaka till Orwell, ett spel som handlar om att man i princip är en kugge i övervakningssamhällets maskineri. För er som missade del 1 så etablerade vi att det finns ett nätverk som kallas Tanken, vars ledare har publicerat ett brev. Samma brev har dykt upp hos flera redaktioner. Och det har nu skett 3 stycken bombdåd. Vi håller just nu på att utreda Tankens medarbetare samtidigt som åtminstone en medlem har gripits, dock inte för bombdådet utan för att vid ett långt tidigare tillfälle ha angripit en polis. Vi höll ett förhör med henne och det gick inte bra därför att vi vägrade att använda information som kunde vara för kompromitterande. Så, vi kommer att börja dag nummer 3 här. Vi har haft 2 stycken dagar hittills, så vi loggar in helt enkelt och väntar tills allting har laddats. Här har vi då de olika relationships vi har hittat. Harrison O'Donnell är en intressant person, aningen rebellisk. Han har kontakt med en som kallas Initiate som har hackat honom och även hotat att göra han till skuld för skyld. Får det att se ut som att han som ligger bakom bomberna. Här har vi en okänd person. Vi har lite uppgifter om en person som heter Nina nu. Hon verkar också vara en del av nätverket, men vi kollar här om det här var från Marka. Intressant. Verkar vara ett väldigt personligt brev från en tredje tjej. Han har varit involverad med flera tjejer. Vi går in på Nina och alltså, här har vi vår handledare, om ni missade första delen, och för er som inte vet det så har jag ett problem med hur han framställer saker. Hans roll är att vara objektiv och han får bara läsa det som vi letar fram. Men han lyckas aldrig med det. I själva verket så är han väldigt drivande i hur vi ska leta och vad vi ska leta efter. Det var bland annat han som ville att vi skulle leta upp komprometterade material som vi kunde använda för att knäcka en misstänkt. Trots att den här personen inte var misstänkt som terrorist. Spelet ställer mycket frågeställningar angående hur långt man är villig att gå för säkerhet. Och nu frågar han varför någon skulle vara emot safety bill. Ja, alltså vi sitter och läser folks kärleksbrev här. You and me, we have a job thanks to the bill. Ja, fast jag trivs inte riktigt på mitt jobb om jag får vara helt ärlig. Med tanke på att, som sagt, vi sitter och går igenom folks kärleksbrev. Det bland det mest personliga de kan skicka. Det går vi igenom för folks säkerhets skull. Utan rimlig orsak, börjar jag kanske tälla. The only reason not to support it if you have a dirty past. Det stämmer inte. Men vi låter honom hållas. Okej, så de vill att vi ska ta reda på allt om Nina. Vad motiverar henne? Vad vill hon? Och var var hon när bomberna smällde? Vi håller just nu på att gå igenom. Det där är intressant. Tydligen så har de varit i gallerian och how you in particular incited the crowd to directly threaten the visitors. Now I am even more offended by your writing. Frågan är om det handlar om Nina, men vi får se om det var Nina som skrev det. Goldfelds är ledaren för hela. Ja, Concerned One vet redan är Ninas screen name. Och vi skickar även in hennes screen name så att vi kan få upp henne på listener. Som avlyssnar privat
privat privata konversationer och motsvarande. Juliet har vi haft tillräckligt mycket av. Vi kollar om vi har fått in. Yes, vi har en chat-session här och en re här. Let's not play stay in my place tonight. It's utterly unfit. Den här killen misstänker jag kommer vara nästa person som vi eventuellt kommer. Och han verkar ha gjort slut med Juliet där. Det verkar också som att Nina... Ah, det där var ju intressant. She was my partner in crime. Vi kan lägga till det. So to speak. Jag vet att han kommer dra stora växlar på det, men just nu så... behöver vi väl egentligen inte det. Anything will set me off. Angry outburst, Nina. Vi får se om det finns en anledning till det. Här har vi en session mellan Nina och en okänd person. Vi ville kolla så att allt var okej. Hon mår tydligen inte så bra. Undrar, vi får se varför. Hon verkar dessutom vara ledsen. Det låter som depression eller motsvarande faktiskt. Ingenting på kärleksfronten heller. Often sad, get angry at posts. The singular portal. Vi får väl kolla upp det, mest för att vi inte har så mycket annat på det. Hon tänker ta bort kontot. Som sagt, hon slår mig som en person som är djupt olycklig. Inte nödvändigtvis våldsam, men... Vi har redan haft en person som haft en psykisk sjukdom eller åkomma. Skulle inte förvåna mig om vi hade en till, om jag ska helt. Och där fick vi en hel del information om henne. Vi fick nästan allt vi behövde. Inklusive födelsedatum och... Vi behöver egentligen inte lägga till vad hon tycker om. Vi behöver heller inte lägga till vad hennes sexuella läggning. Jag tycker inte det spelar någon roll. Vi kan ta med höjd också. Jag tror att det kan vara relevant faktiskt. Men i övrigt så ser jag inte någonting annat som faktiskt känns så där jätteuppenbart. Hennes senaste profil verkar inte riktigt... Så, då har vi i alla fall ett foto på henne. Men vi har inte så mycket mer. Vi vet fortfarande inte vem Sylva är. Vi får se om War of Indifference. Vi behöver gå till Abraham Goldfeld som tycker att de inte står för våld. Hancock är Harrison O'Donnell. Got a bit carried away by the euphoria of finally getting our message out there. De tänkte inte rakt. Concerned tycker inte riktigt att det var korrekt. Vi kollar nummer 8 här. Det här är ännu en artikel av Goldfelds. Och se om det fanns någonting mer här. Our opinions
hon vill helst ha en finansiell stabil partner. Hon är intresserad i politik, det är knappast en nyhet. Nej, vi glömde att gå till rätt profil. Vi kollar conversations. Någon som vill ha en fler bilder. Super Randy. Blev kallad Blondie. Var tydligen inte... Hon använder ett falskt namn och ett väldigt underligt sådant, men vi kan kolla. Resten, hon arbetar där hon kan, det vill säga temp. Och får se nu här. Har hon en son? Det låter väldigt konstigt. Tydligen så stängde konversationen när hon fick reda på att hon hade en sån. Det här är lite intressant. Han var väldigt, och jag betonar det, väldigt övertygad om att den här tjejen hade något fuffens för sig fram till dess han fick reda på att hon var en single mother. Mycket av behållningen i det här spelet ligger i vilka fördomar styr oss. Det är väldigt lätt att tänka efter sina egna politiska åskådningar. Jag som har varit aktiv i Piratpartiet känner igen en hel del av tankegångarna inom aktivismen, bland annat att man måste bli mer aktiv, man måste göra på ett visst sätt. Man kommer inte alltid överens, så börja inte med att fråga om folks relationer i ett politiskt parti. Alltså herregud, där har vi ett drama, en källa för drama som är... Men vi kollar på Work Easy om vi kanske kan hitta... Vi har till och med redan loggat in som henne. Employer Satisfaction 4.5. Hon är bra på en hel del. Alltså herregud vad jag inte skulle palla någonting sånt här. Och titta, nu har vi dessutom en e-mail till henne. Ja, det gör vi också. Herregud. En hel del jobb här alltså. See recent jobs. Boston City Cleaning. Employed on April. Hon verkar ha hängt med väldigt mycket på Boston City Cleaning. Och där hade vi hennes adress också. Så då går vi in på listener och examination results. Det här är intressant. Här har vi hennes efternamn också. Nina Maternova. I'm writing on behalf of Dr. White. On your last visit to our office, a blood sample was taken. This was then sent into the Boston Central Hospital Laboratory for examination. I would like to inform you the results are now in. Patientnummer. Namnet hade vi, adressen hade vi. Patienten klagar på smärta i benet, beskriver den som brännande. Har frågat om det fanns ett sår på övre ben.
Tydligen så finns det här ett... A medical leave with strict rest until the end of April 2017 has been suggested. The patient has been strongly advised to favor the leg to... Som singelmor har hon inte råd med det. Vi lägger till att hon skadar på benet. Nu händer någonting på listener. Någon okänd ringer Juliet Carrington. Här måste vara hennes syster. Hon vill inte vara hemma. Men hon bor hemma så det kanske inte är så konstigt. Hon var tvungen att lämna sin studentlägenhet. Hon verkar inte vilja bo ensam. Hon verkar vara väldigt, inte riktigt beroende av sina föräldrar, men hon lyssnar väldigt mycket på vad de säger. Hon verkar också ha varit lite avis när det kommer till systern. Men Juliet verkar behöva jobba så. Okej, så det samtalet avslutades relativt fort. Cassandra Watergate är fortfarande in custody så vitt jag vet. Vi får väl se om vi hittar någonting mer på den här sidan. Previous entry. Vi går alltså igenom i princip hela hennes historia här. Ninas, får se, vi lägger till hypervigilance. When asked, de började över 3 år sedan. Symptomen liknar PTSD. Vad var det jag sa? Och det finns faktiskt... Hon rekommenderar att gå till psykoterapeut. Vi har nya headlines. Blaine canceled meeting in a surprise visit in Trailsville. Än så länge inte så mycket på den punkten. Det finns någonting vi har missat här. Någonting vi kommer behöva hitta. Den där lilla saken som får fallet att gå framåt. Hon har haft flera olika jobb senast den. Det är liksom... Där har vi också en till bild på henne faktiskt. En lite bättre bild kanske. Finns det någonting mer på Jules som vi kan
gå igenom. Det verkar inte så. Vi får se om det finns någonting mer där. Eller om vi kan hitta någonting under Molly's watch. Vi har i alla fall två stycken marks på den punkten. Allt okej med Sylv. Testresultaten, okänd person. Men det där verkar bara vara Carringtons mamma. Harrison om hemsidan. Jag tror vi får återgå till hemsidan och se om vi kan hitta någonting mer där. Men jag hittar faktiskt inte så mycket. Det skulle vara Juliets timeline i alla fall. Eller inte. En dödad på den. Där hade vi, får se vad. Han ber också om ursäkt för att han skrev någonting om bomber, så vi kan nog lägga till det, för vi hade faktiskt missat det. We the people of our great nation must grow ever more vigilant. We ourselves must stand up for our safety alongside have. Det var intressant. Helt plötsligt har han ändrat åsikt och anser att Orwell faktiskt gör någon nytta. Och vår kära övervakare här verkar ha gått med på den. Så nu är han i alla fall officiellt pro-övervakning. Så då har vi fått det vi kunde därifrån. Men då är det egentligen bara Jules timeline som det finns någonting att hämta ifrån. Men frågan är bara vad. Jag vet inte riktigt vad det finns där som vi skulle kunna. För den här får inte vi överföra. Förutom att. Eller för sig, det skulle väl vara om vi kunde lägga till något av de där sakerna, men det kan vi inte. Vi kan som tur är inte lägga till den där, för den, det vore så hemskt out of context. Alltså, jag fattar inte varför den där är upplyst, för det finns liksom ingenting vi kan ta därifrån. Inte som jag har sett i alla fall. Men hon är just nu på kontoret. Hon arbetade idag. Vi kan lägga till det, så får vi se om vi får någon till träff här. Victor Rosen är chefen. Så vi har inte så mycket mer när det kommer till det här, och det är det som är problemet. Vi måste hitta Ninas motivationer, hennes professional background och vart hon var under Boston-bombningarna. Det fanns i och för sig en städare på övervakningsbilderna, vilket är lite intressant. Men de påstod sig vara nöjda med henne, så nu vet jag i alla fall vart jag ska vända mig härnäst. Vart hade vi henne då? Nina Maternova. Då ska vi gå till hennes job ratings. Och
den 13 april och 12 april så var hon faktiskt på Bonton City Cleaning. Och det var det vi behövde. För nu har vi Initiate som snackar med Nina. Inte mycket vi visste. Tror uppenbarligen att det är någon från chattsidan. Och hon blockade den kommunikationen, vilket är väldigt intressant. Vi plockar in Nina. Ja, så jag skulle inte säga in contact with you, för Nina blockade verkligen personen. Okej, okay, vi har nu frihet att kolla initiet också. Vi får se hur mycket vi har på den punkten. Jag tyckte bättre om Bust the Duck Off. Jag tyckte Bust the Duck Off var betydligt bättre. Och han hotar med att ska lämna in. Lyssna på henne. Band of Little Troublemakers, really dig it. The Gov needs a kick for the sun don't shine. Tydligen så verkar han tro att de också är bakom bombningarna. Nina verkar inte vara likadan. Det verkar snarare som Initiate har delvis samma uppgifter som oss, men inte exakt likadana. Hon gillar inte. Han kommer hacka partysidan, så får vi se vad som händer. Vi får se. IT-killarna är visserligen förvarnade, men vi får se om de kan stoppa det här. Tydligen ser han vid brandväggen. Would be a shame if someone would bypass it. Nina vill att han håller käften. Jag håller egentligen med, men just nu är han faktiskt Vi får se om han faktiskt lyckas. Det gjorde han inte. Det här kan vara intressant. Vi förstärkte prydligen den bakvägg som han skulle använda. Och Initiate tror kanske att Nina har varnat regeringen nu. Vi får se. Initiate kommer spamma henne resten av dagen om hon inte svarar på frågorna. Nina är inte road. Initiate verkar vara väldigt sugen på att ställa ledande frågor. Harrison är den enda personen
kan tänka sig kan göra någonting sådant, men det är liksom, det är inte starkt nog för att vidarebefordra. Det där är dock väldigt intressant, att han var intresserad av Cassandra. Vi lägger till det under Juliet. Nina tror att det är regeringen som ligger bakom bombningarna. Inte en ovanlig teori bland den sortens. Så vi kan väl, alltså jag är lite orolig över att vi använder lite för mycket av initiates information här. Every device in the nation has one in accordance with the safety bill. We can use the insider tool to connect and see what a user has on their device. Note, a device must be running and have an online connection for you to access it. Det vill säga, vi... Fuck off, first you threatened me and now this. So session closed. Här måste vara hennes son. Private. It was not my intent to announce you in front of all the members of Ford, or basically everyone. I would suggest we have a talk. Där hade vi förresten hans e-postadress, vilket kan vara bra att ha. Vi skulle behövt den för några dagar sedan, men... Vi ska gå in på desktop, private, do not read. Nej, det kan mycket väl vara att hon faktiskt är ihop med någon. Någon måste ju ändå vara... Ah, ja. Där är sonen Michael. Här har vi vad som verkar vara ett protokoll från Desmo 16. Frågan är vad Desmo 16 är för någonting. Antagligen så handlar det om... Så... Där var intressant! Hon har tydligen varit i armén. Snart så kommer vi väl få hennes army records, men jag hade tänkt att vi fortsätter gå i... Ooh, browser history! CCTV Stelligan. Alltså egentligen så är det verkligen inte konstigt att man söker på en hel del. Vaguely Associates. Jag skulle vilja påpeka vaguely. Det skulle jag inte säga i och för sig, men så vi återgår till Harrisons timeline kan tänkas ha någonting nytt på sig. Han tar en hel del skit över att han just nu tar regeringens synpunkt. Jag kan ju liksom inte klandra. Så Army of the Nation. Så hon var First Combat Engineer Battalion. Combat Engineer. Och bragdmedalj. Ja, alltså det är inte din sak att avgöra. Det där hade vi i och för sig redan.
dishonorable discharge and 3 months confinement for being AWOL with voluntary return. Och det verkar som att hon blev sårad 2011. Strax därefter considered AWOL. Sedan återvände hon, men hon hamnade tydligen i förrätten med dishonorable discharge. Det lägger henne på samma nivå som en tidigare dömd brottsling. Det är rätt starkt egentligen. Här har vi de två nationen och var nationen befinner sig någonstans. Armén vill ha mer cyber. Inte så konstigt, men nu har vi gått igenom det. Får se om det finns någonting mer på Juliet. Nej, det fanns det inte. Det ser ju inte bra ut. Hon ville arbeta på Freedom Plaza den dagen. Där har vi hennes nummer, så det plockar vi. Och hon ville vara en housekeeper, men dessvärre har vi inte något mer på den punkten. Men det här förklarar i alla fall, hon verkade ha haft PTSD. Och hon har blivit sårad i strid. Hon är en veteran helt enkelt. Varit i strid och antagligen därifrån. Vi behöver fortfarande undersöka hennes motivationer och vart hon kan ha varit. Vi ska nog också ta bilden och ladda upp dit. Men bilden är gammal, så jag tror att vi återigen väljer hennes mer professionella bild. Dessvärre så tror jag inte det finns mycket mer att hitta här. Det skulle väl vara under... Det här är intressant. Kommer du ihåg brevet från Swatch Desmond? Han är död. Det kan vi lugnt säga. Antagligen pappan till hennes barn också. The 2011 Army Mission was sanctioned by the current government. Så länge som hon hatar och säger det, så är det motivering till att hata government. Okej, det här är faktiskt väldigt creepy. Jag känner en Thomas Nixon. Vi kanske borde ta reda på vad det var för uppdrag hon faktiskt var. Det här är intressant. The safety bill alongside with the further entitlements allows the army of the nation to be deployed in the homeland whenever needed. This paves the way for the mission Kerberos. Det verkar som att vi får se vilket uppdrag var det hon var involverad i. Vi kan behöva kolla den saken om Mission Kerberos, Parks Peacekeeping Mission sedan 2008. Tydligen så sysslade de med att rensa minor. Tydligen så verkar det som att
Sylvie är barnvakten. Hon arbetade tydligen okej job at the circle, och herregud. Hon var på Circle Mall. Och det här är inte bra. A formal conflict with another day to talk in a communication was solved. Men hon jobbade tydligen den 14, så vi... Dessvärre så verkar det inte som att vi kan ta bort den delen, därför att... she seemed a little distracted though and ultimately quit for not feeling well after 8 of 10 work hours. Problemet är att det står, den information vi skickade in handlar om att hon var i The Circle Mall. Men vi verkar inte, alltså jag förstår inte varför jag inte bara kan byta ut informationen. Antagligen så var vi lite för snabba med att lägga till det där. Nu när vi vet att den är invalid, kan vi snälla få... Det är en massa konflikter här. Vi har en massa olika... Där. Å andra sidan, vi har... Jag vet inte hur jag ska lösa det här, men ska vara helt ärlig. Det är samma sak som den här, den finns kvar, men vi kan inte uppdatera den direkt. Den där kanske vi kan lägga till. It has also become mandatory to inform employers when an applicant or employee is an ex-convict. Och eftersom hon hade blivit dömd för absent without leave och blev utkastad ur armén för det, så måste hon informera det. Det kan förklara varför hon inte har fått så många andra jobb. Och hon tar hand om sin son ensam, så. Samt att Desmond blev dödad under mission också. Stark motivation, hämnd. Men vi får se. Hennes explosiva kunskap kan ha hjälpt Miss Martonlöv att bygga bomberna. Det finns stor anledning att tro att hon hatar Safety Bill. Vi har hittat en indikation på att hon var sjuk och hemma hela veckan, vilket inte stämmer. Men vi har inte kunnat skicka in annorlunda information. Men det är prime suspect och grounds for arrest. Han kommer behöva prata med sina överordnade, men vi kommer att fortsätta observera henne under tiden. Och vi vet nu vart hon kommer vara, så. Hon har stängt av datorn. Och nu snackar hon med Harrison O'Donnell. Han är inte så sugen på att prata med henne, konstigt nog. Har ett problem, behöver tech knowledge. Och ingen fråga Harrison om hans problem. Jo, jag kan sympatisera med det. Nina kom precis hem. Hon försökte kolla någonting online och helt plötsligt blev allt bara väldigt konstigt. Security app dök upp med en miljon varningar om outside intrusion. Pull the plug. Here's the thing. Vad i helvete alltså, kan regeringen inte ens fixa en programvara som inte går att kolla upp?
De håller på och kollar killen nu. Och de kollar ifall en person tog sig in i Harrisons bankkonto, men det var vi också. Båda två har blivit kontaktade av den där hackaren vid det här laget. Och det är väldigt intressant. Och Nina vill vara väldigt säker på att han inte har någonting. Harrison undrar varför hon är så nervös. Hon vill sticka innan polisen kommer. Hon har dragit. Nina ringer Juliet. Vi får hålla koll på det här. Jag vill inte tro att hon är skyldig. Jag vill tro att det finns en... Det finns någon... annan orsak till det här. Oh god. Hon behöver någonstans att gömma sig under ett tag. Hon är... Det här är intressant. Hon är visserligen paranoid, men I'm pretty sure he's been listening to my calls. You mean like maybe listening right now? Vi får se om våra intervention teams kommer i... Oh god, no. Det här kommer inte sluta väl. Det här kommer inte sluta väl. Men dessvärre så var jag tvungen att vidarebefordra den informationen. Vi vet vart det ska vara. Och hon kan inte se speciellt mycket. Så länge som hon klarar sig ut i det här livet behåll så är jag nöjd. Men jag är lite rädd för att insatsstyrkan kan tänkas vara lite för nervösa. Väldigt pressad just nu och vi har... Och där kommer polisen vänta, förhoppningsvis. Där kom polisen.
Hon kommer gå in efter sin son. Oh god. Frågan är vem personen hon som stalkat henne är. Och där kommer fan också. Det var en eldstrid. Första teamet besvarade elden. Och han sa att de skulle gå in aggressivt och trodde det var det rätta. Han har i alla fall lite... Och nu är hon död. Det där var... Jag är så ledsen för att de investigators attention to you, but frankly we overstepped the boundaries of our agreement. The bombs were meant as a warning to those who are indifferent, a beacon of remembrance that our message of folks must always be free. They were not meant to kill. Once again, you disappoint me with your insurmountable hatred and rage. Consider our agreement. Och det var enligt Abraham Goldfelds hon som faktiskt utförde bombdåden, men de var inte meningen att döda någon. Vi måste hitta Abraham Goldfelds imorgon. Men innan vi gör det så behöver vi vila.